Ja, här kommer uppgift 4 på delprovet derivata och extrempunkter. Det här är om Kirk Hammett. Han har tagit busskörkort och ska starta en busslinje mellan Stockholm och Ljungby. Det står Flen här på mitt prov, men det måste vara Ljungby förstås. Och han ska hitta rätt biljettpris. Han har googlat och så hittar han en fin modell som säger att om biljetterna kostar K kronor styck så säljer han varje vecka 243 minus K kvadratbiljetter. Utifrån det ska vi då hitta vilken biljettpris som ger största inkomst för Kirk och bestämma hur mycket han får in från biljettförsäljning då. Om Kirk... Så här, då, och då får vi multiplicera det här med K. Om han säljer så här många biljetter, varje biljett kostar K kronor, så kommer han få in det här gånger K kronor varje vecka. Om Kirk säljer 243 minus k kvadrat biljetter för k kronor styck får han in k gånger 243 minus k kvadrat. Och det här är ju samma sak som 243 k minus k per 3 kronor varje vecka. Per vecka skriver jag här. Så. När blir det som mest? Då hittar vi kritiska punkter. Jag tar och hittar... nu vill jag hitta, skriva en funktion här. V av k är lika med 243k minus k kubik. Det leder till att v' av k är lika med, det här blir 243, minus 3k upphöjt till 2. Kritiska punkter kollar vi efter. Kritiska punkter, det är att v' av k är lika med 0, det vill säga att 243 minus 3k kvadrat lika med 0. Det vill säga att 3k kvadrat lika med 243. Nu vill jag dela 243 med 3. Det blir 81 om jag inte har fel. För 240 genom 3 är 80. Så det här är samma sak som att säga att k kvadrat är lika med 81. Tänk sig vara en snäll lösning till det här. Det vill säga att k är lika med plus minus 9. Jag sätter 9 inom parentes eftersom det ligger utanför en rimlig definitionsmängd här. Han har inte negativt pris på biljetterna, får vi hoppas. Okej, då... har vi en intressant punkt här när k är 9. Är detta ett maximum? Ja, för v-bis av 9 är mindre än 0. Skriver jag bara. Om vi deriverar det här en gång till, den försvinner, vi får minus 6k. Och det kommer bli... negativt. Alltså är max vid k lika med 9. 9 spänn. Han ska ta 9 kronor för biljetterna. Det här är ju helt orimligt. Men vi säger väl det. Som ger intäkterna. Det här var ju konstigt. Får jag nästan kolla in om jag inte har gjort något dumt. Som ger intäkterna v av 9 lika med 9 gånger 243 minus 9 kvadrat lika med, och då tar vi fram en liten räknare på det, 9 gånger 243 minus 9 kvadrat 1458 blir det. 1400.
458. Ja, så han får in 1 500 i veckan. Här, jag kan misstänka att jag har gjort lite fel i nummersättningen här. Kanske ser annorlunda ut på provet som du skriver, men principen här kommer i alla fall vara samma. Svar. Bästa priset är 9 kronor som ger 1458 kronor per vecka i inkomst. Ja, så Kirk kanske får tänka om sin prismodell här lite grann. Det var det. Vi ses i uppgift 4. Hej då. 5 ses vi. Hej då.